Tjena som man Svifle där och jag tänkte börja med en ny serie på kanalen faktiskt för att jag har tröttnat lite på Road to Glory, så haters gonna hate, men alltså jag ska inte köra med Dortmund eller Road to Dortmund för jag som sagt tröttnat på den. Men i alla fall, vi kör en ny serie nu här istället. Jag ska göra 100 mål med den här killen. Han har redan gjort 8 mål som ni ser, men de räknar vi inte med. Och ja, jag ska bara köra vanliga matcher, vilka som helst, köra lite olika. Serien är klar när han har gjort 100 mål. Och jag kanske inte hinner göra hela serien, vi får väl se. Jag kör tills mitt FIFA 15 kommer helt enkelt. Men i alla fall, vi går väl in och jag tänkte köra en match den här episoden för att mjukstarta som sagt. Och vi går in i den matchen nu helt enkelt. Så då har vi kommit in i match nu här. Och se vad han har för lag. Om det är något bra lag eller inte. 3 points heter hans trupp och han har väl ett... Ja, det är ett ganska bra Premier League-lag där faktiskt med bland annat Aguero, David Silva, Mata som vänster mitt, jag är Torea, Navas, Richards, Company, Clichy, Hart, Koscielny och sen Zeko tror jag han hade som forward, jag kommer inte ihåg. Jag tror det var Zeko. Men ja, vi drar väl in i matchen nu helt enkelt. Och Martinez! Nej! Martinez missar den där. Jaro, det är lugnt. Inlägget på Martinez. Och så nicken! Jaro, där har vi den. Jackson Martinez sätter sitt första mål i den här serien efter bara 8 minuter. Heading OP. 92 heading har han nog, tror jag, som jag sa i min player review. Han är så jävla bra den här killen alltså. Och jag har 1-0. Och nu då Martinez. Jackson Martinez. Åh, han gör mål igen. Jackson Martinez. 2 mål har han gjort nu redan. Nu är det bara 98 kvar. Nej, men alltså skönt. Riktigt skönt. 2-0. Nej, jag går er. Ta den av han då. Åh, shit. Undan. Nej. Ja, jag tror det är bra. Och det är jag matar med. Men det är lugnt. Ja, där har vi halvlek. Det står 2-0. Martinez har gjort båda målen och det går riktigt bra hit i sina serien. Jag kör division 2 match nu förresten, om ni undrar det också. Vi kan ju kolla statsen och jag har bättre stats. Ja, det har jag. Det finns inte så mycket mer att säga också, så att vi drar väl in andra halvlek. Kom igen nu då, Martinez. Nej, vad dålig mottagning. Martinez! Och det där är så dåligt av mig. Det är bara mitt fel det där. Martinez, skottet! Oh, där har vi den igen. Jackson Martinez trycker dit den. 3-0, hattrick. Och bara 97 mål kvar. Nej, men det är faktiskt riktigt skönt och det går faktiskt bra i den här serien nu alltså. Nu är det Martinez. Jackson Martinez har David Luiz med sig. Drar med sulan. Går vidare in i banan. Jackson Martinez. Martinez! Oh, det är så snyggt. Det är så snyggt. Jackson Martinez. Och vad står det? 4-0 nu. Han har gjort alla målen. Men alltså man försöker göra mål med han eftersom det är hans väg till 100 mål. Eller vad man ska säga. 2 skottfinter, sen drar den yttersidan i krysset. Och ja, då har vi 4-0. Isco istället. Kan Isco skapa något? Passa Martinez. Martinez gör det så bra. Och igen då. Där har vi den igen. Jackson Martinez gör alla målen hittills. Alltså 5-0. Och finns faktiskt inte så mycket mer att säga. Alltså det är utklassning nu alltså. Och jag fick ett mål i alla fall, Sergio Aguero. Det var ju inte, man hade ju varit kul att hålla nollan första matchen, men tyvärr gjorde jag inte det, men liksom han slår in den och nickar in den. Det gör jag med, så det är inte så svårt direkt. Han slår in den, ska han ge till mål eller? Bra check! Bra check!
Triffelräddning där och check. Alltså som ni ser, han är ju så jävla bra, Peter Check. Jag har typ haft med honom i alla mina skådbilder, så han är så jävla bra alltså. Bara han inte gör mål nu så är det lugnt. Ja, då tar matchen slut. Jag vinner matchen med 5-1. Martinez gör alla målen och det är bara bra för den här serien. Och jag får tacka för att ni tittade och hoppas att ni gillade videon. Lämna like om ni tycker att jag ska fortsätta med den här serien. Kommentera vad ni tyckte. Följ mig på Instagram och prenumerera på min kanal. Men det var väl allt, så att vi hörs i nästa video helt enkelt. Hej då!